Såg du vad natten av snålhet bevarar i skyddande mörker? I skutton såg jag och till och med tydligt det svärmande flyna. Hur var det möjligt att se ut i mörkret från matsalens soffor? Väggarna verkade öppna mot natten som riktiga fönster. Mörkret var sot ifrån träkol som målaren blandat med klister. Skickligt som grekerna lärt oss. Och sen låtit bakgrunden torka. Penseln, den finaste, doppade konstnären sedan i färger. Guldgula, röda och spindelvävsvita. Och tecknade konstfullt nattens figurer. Så levande att vi helt glömde fiktionen. Pan, må den hämta och halstra på elden om tungan min ljuger. Utanför salen, med doftande pinjer, bland tempel stod natten. Genom paneler i väggarna, målarens luckor, vår utsikt ständigt förnyades. Bleknande, murgröna över var lucka, krönt ett landskap där eldar i natten belyste små scener. Utanför tiden och i obestämt grannskap uppträdde gestalter, kommande oftast som från ingenstans utan respass på vägen. Fulla av iver att uträtta ärenden, hemlighetsfulla. Säg vad du såg omkring templen, för typer, förbrytare säkert. En såg jag luta sig tankfullt på staven, en vakande herde. Bara en get syntes vaken och betade daggvåta gräset. Brottslingar söker i natten sin näring, precis som du tänker. Andra, om nöd eller hederlig avsikt, skyr sängarnas bolster. Tre såg jag utanför hyddan med storkar på taket. Bereda offret till gudarna Erebus, mörkret och Nox, natten, systern. En såg jag framför ett altare vårda en grönskande planta. Ge den från Nilen att dricka ur dyrbara elfenbensskålen. Guldgul, som gulsiskans fjädrar belyst av solen. Hans mantel månen fick visa för natten och flortunna tyllen den vita. Nattfjärilsgråa stod tempel i klunga där mörkret var tätast. Längst bort i alexandriniska nattens mångskiftande landskap. Liknande fyren på Faros, en gyllene bildstod sågs lysa. Sockeln gudinnan bar upp i cikadasångsklingande natten. Slingrande ormar kring lansen gav myndighet likaså skölden. Donande, bugande, tre celebranter sågs tjäna sin pallas. Andra gudomar och enkla beläten såg jag samla grupper. Härmer och urnor på socklar, knappt synliga längre i mörkret. Ypperst av alla statyer var ändå den jag nu vill skildra. Heliga porten stod alldeles nära olivträdets grenar. Högt
över marken kolonnerna bar på ett bjälklag med sockel. Underlag ryttaren hade för hovar bland silvergrå bladverk. Utrymmet smalt för den tvärvända hästen Bukefalos like. Säkert i sadeln satt ryttaren gjuten i guld ifrån Spanien. Härskare, kung Ptolemaios, vem vet vem det var där på hästen? Under statyn såg jag sedan en man ställa käril för offer. Hämtade säkert från tältet där sådant förvarats till natten. Offret var ägnat gudinnan i porten, kolonnernas öppning. Hälsning fick mannen av bildstodens tecken. Välsignelse fick han. Tack för sitt offer. Gudinnan i famnen bar knippen av örter, bundna som bild med ett spädbarns konturer. Hon var kanske Isis.